Tjena lirar och välkomna ska ni vara till en ny video. Idag så kör vi agor.io och hörni, det var en vecka sedan nu, förlåt. Men jag är tillbaka nu, nu kör vi och jag är med Ian. Tjenare. Okej, okay, så. Ja, vem är etta för dig, killer? Nej, Jason. Du skojar med mig. Skojar du inte? Nej. Killer 2 är etta för mig. Mr. Burns Jason. Det här börjar bra. Epic Face 89 nu. Ja, okej. Okay. Har du joinat det där partiet som jag... Jo. Oh, ja. Jag är jäkla stor här. Ja. Är du? Tror jag på. Okej, okay. Så. Vi kör och går. Och det är många av er som vill se mer av det här. Så nu kör vi helt enkelt. Genom jag har även suttit lite här i veckan och spelat där. För det här är faktiskt kul. När man inte har något annat att spela. Nej. När man sitter och väntar på spel. Ja, vi sitter och hyper för det där Battlefort jag pratar om i min en vanlig dag i mitt liv. En vanlig dag, det var inga riktigt en vanlig dag. Det var en dag i mitt liv helt enkelt. Om ni har sett den kan ni gå och kolla på den. Ge mig dem där! Nej, vi skiter i det. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oh. Nej! Vilken skit, alltså. Spain vart liten och så. Åh, nej. NBK-dorke. NBK-dorke! Okej. Okay. Hey. Oh, han missade! Åh, hej igen! Oh shit, han har så god hotell. Oha! Tack för... Det där. För det var gott. Sådär. Sådär. Okej. Okej, det är rätt stort. Okej, han åt upp mig. Fan. Nej, nej, ja. Sen. Det sket sig. Ja, vart man uppäten igen då? Men det här är ju livet här nu. Okej, okay, vad fasen är du? Ner till höger, ner till vänster. Ner till vänster? Nej, ner till höger, okej. Okay. Okej, okay, då vänder vi håll igen då. Jag teleporterar mig nu. Åh nej! Jag lovar om du äter upp mig, alltså fy fasen. Jag är snart där. Precis snart. Förbanna, var där nu. Agar YouTube, du är skit. Jag var där. För det var han som var där också. Fasen! Men så kommer den, ja. Blev du uppäten? Nej, jag jagar. Ja, jag är precis snart där nere. Åk lite uppåt. Åk lite uppåt. Okej. Okay. Mario 2. Nu, där igen! Jag ser dig! Kom ner hit! Press V plus, det är jag! Vilken jäkla noob. Nej! Nej, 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 nej. Och kolla Putin. Putin? Åh nej. Mitt Putin. Steva. Jag ska ta Steva. Oh shit. Var är du nu då? Ja, jag är mitt i skit. Du får du. Jag får upp. Ja. Ena. Shit, alltså det här... Moon. Okej, okay, hej då Franz. Hej då. Okej, okay, jag heter Send Help. Jag heter Ian. Vilken noob. Jag borde vara där. Okej, okay, nu är jag på väg ner. Åk lite uppåt så borde du se mig snart. Okej, okay, här. Hoppsan. Jag drar igen. För precis som han för dig så är det värsta. Åh, herregud. Jag jagar Agor YouTube. Och vi kommer ner till höger, vi. Kom igen nu då, för guds skull. Japp, jag åt han. Åh, jäklar vad stor det är. Oj, jag är på nionde plats, tionde plats. Hej. Hej. Oh shit, det här ser rätt bra ut. Kan jag ta dem här?
Okej, han åt mig! Han åt mig! Såklart han åt mig! Hate NBK. Nu kör vi, hate NBK. Var det där du? Vem då? Så heter Lidde, frågetecken. Ja. Du är en pisse du. Ja, så... Jag åkte precis upp där för eftersom det kom så jäkla många. Åh, oh, ett. Ja då. Ja då. Ja då. Hate NBK. Hate NBK. Haha, jag heter Hate NBK och nu är det en som är NBK. Åh, oh, fasen! Alltså, vad f... Snälla. Har ingen aning. Dog åt upp mig. Nej, men gå och lägg dig. Gå och lägg dig. Okej. Okay. Ah, ja. Ah, ja. Vad roligt, hörni. Ja, vad jävla roligt spel det, hörni. Kom med mer förslag. Nu! För sak! Jag är klar. Jag är klar. Jag är klar med det här spelet. Tack för att ni kollade oss. Ses vi nästa video. Lämna en like. Hej då. Hej då. You want me to...